är började för ett år sedan ungefär. Idéerna som började utvecklas mellan oss och Favi och Arbetsförmedlingen och kommunen. Vad kan vi göra? Branschen, alltså restaurangbranschen, skriker. De behöver personal på alla olika nivåer. Privat sektor, offentlig sektor. Och både kockar, servitörer, restaurangbeträden, you name it. Och vi sa, här kommer det nu massa kunskap från utlandet in i Sundsvall. Finns det någonting vi kan ta nytta av, något vi kan göra för att hjälpa dem ut i jobb och även hjälpa branschen som vi samarbetar rätt nära? Ja. Så att då börjar vi och prata ihop oss. Vad kan vi göra för någonting? Och Fabi tycker jag hade det här fantastiska namnet smart integration. Vilket är precis vad det är. Det är integration på det allra smartaste sätt man kan tänka sig. Det vi har gjort under året är att de här eleverna är skattade på arbetsförmedlingen. Alltså att de har kunskap med sig från hemlandet. I olika grad. En del har varit jättelänge i restaurangen, en del har bara varit inne på hotell och sådana restriktioner eller lite kunskaper om restaurangyrket. Så det vi gjorde när de kom hit, vi hade två möten i sommar hos Arbetsförmedlingen där vi pratade med eleverna och berättade hur det kommer att gå till. De förväntningar vi har, vad vi kan erbjuda för någonting. Och det tror jag var väldigt viktigt att eleverna fick veta, okej, det här är utbildning, det här förväntar vi oss och det här kan vi leverera till er. Så vi startade intag med 11 elever. Idag är det 9 stycken kvar, för 2 har gått till jobb under tiden. Det har varit målet hela tiden med utbildningen, att jobb går först. Det är jobbet som är i fokus. Får man ett jobb under tiden, då ska vi även liksom som lärare och skola tänka, okej, jobbet först. Och det har varit något väldigt nytt för oss, så vi alltid tänker utbildning och skola först. Här var det något annat i fokus, vilket har varit otroligt lärligt för oss också. Så 2 är redan ute i jobb. Jag vet att 2 till skriver kontrakt i dagarna. Så att ungefär hälften har redan låg jobb eller ute i jobb. Det man har gjort under året är att vi har kombinerat teori och praktik. Vi har börjat dagarna med teoretiska genomgångar. Och sen har vi gått in i kök eller servering och gjort det praktiskt och visat då vad vi har gått igenom. Jag var... Och första veckan då började vi skatta eleverna vi också. Vilken nivå ligger de på matlagningsmässigt? Och jag var blown away. De var fantastiskt duktiga allihopa. Och min första lektion, jag kommer aldrig glömma än. Jag var så tagen av stunden. Jag tyckte det var fantastiskt, det var roligt. Jag lärde mig jättemycket. Eleverna brann för det här. Så jag gick runt och sa... Toppen! Ja. Bra jobbat! Super! Kanon! Och de stod som frågetecken. Jag hade 5-6 superlativ på ordet bra. Vilket de inte förstod något av dem. Att jag låg och var glad, det förstod de. Men vi har ju fått lärt oss att anpassa vårt språk. Det kanske räcker med en superlativ. Bra. När det är dåligt, då syns det på andra sätt. Så behöver man inte ens ha ett ord för. Så vi har fått lärt oss att anpassa språket, både vi och dem. Och en av nycklarna till det här har blivit så bra som det har blivit, det är att vi har haft en språklärare med oss som har lärt yrkessvenska. Inte bara liksom grammatiskt och så, utan även yrkessvenska. Vad är det vi behöver tänka på? Visst, stekpanna, kastrull, men även hej och välkommen. Mitt namn är, tack så mycket. Vardagliga fraser som jag använder i yrket. Och hur man sätter ihop dem och hur det blir rätt. Jag kommer ihåg en annan lektion, nu ska jag vara lite fräck här. När man pratade om, vi pratade mycket om potatis och rotsaker så här, och som knölar. Och kan man inte svenskan så blir knölar någonting helt annat. Det blir knulla. Det blir knölar, det blir knulla. Så det här stod på tavlan, knölar, ja så. Och så kommer våra chefer in. Vad gör ni här då? Jag blir svenska. Men det är viktigt att säga som inte ser fel. Det är om man vill ha en knöl och så ser man helt annat kan bli jättefel på krogen. Så att det var otroligt viktigt för oss att ha med en svenska lärare som har
rättat oss och tagit eleverna i rätt riktning. Så när vi ska ha genomgång då på exempel en, ja, som julbordna, mycket, mycket svenska klassiker, då har svenska lärare gått igenom traditionen jul, varför gör vi så här, vad är ett julbord? Och även gått igenom rätterna på svenska så de vet vad de ska laga sen när de kommer in. Och det har varit nycklarna för att det ska fungera och bli så bra som blivit. Teori och praktik ihop. Gå igenom teoretiskt, arbeta praktiskt och sen ihop med svenskan. Det har varit en otroligt viktig nyckel. Sen har de läst SFI på eftermiddagarna. Har de varit på SFI-lektioner. 3 dagar i veckan på eftermiddagarna. För att hålla det vid liv, för svenskan är en stor viktig nyckel. Sen kan man diskutera i framtiden hur man ska göra, om man ska ha lika mycket eller mindre, eller om man ska göra på andra sätt. Men det har man haft i år. Det som man får tänka på är ju mängden, närvaro. Det kan gå hela tiden, det blir frånvaro därifrån. Sen är de på praktik. Från vecka 5 är de på praktik 3 dagar i veckan. Och vi valde 3 dagar och inte som våra elever som är ute hela veckan. För att vi ska kunna ha måndagarna till att gå igenom veckan. Vad är det som händer? Hur ser det ut? Vad har du för förväntningar, farhågor i praktiken? Och fredagen tar vi in dem för att sammanfatta. Har det gått bra? Har det hänt något? Hur känns det? För de ska ändå ut i ett yrke där det kommer mycket, mycket nya frågor. Och sen har vi använt oss fredagen till att faktiskt laga lite mat här så vi får kolla hur det går utvecklingen framåt. Tanken är att de här grunden var att de inte skulle gå mot betyg utan de skulle gå mot omdömen. Jag tror att i många av kurserna kommer alla få betyg. Så känns det idag. De är på sån hög nivå. Så att det går verkligen framåt och det är jätteroligt. Och praktiken la vi från vecka 5 ända fram till slutet av vecka 22 för att maximera chansen till jobb. Arbetsgivare får se dem, får lära känna dem och eventuellt jobb då i sommar och höst, vilket har blivit bra utfall än så länge. Bra stöd av restaurangbranschen, väldigt stort intresse för er. När det gäller privat sektor, nu sitter politiker här så nu ska jag vända mig till er. Privat sektor har gått in i det här hull och hår. De tycker att det är fantastiskt att få in de här kulturerna och jobba med de här personerna. Och lära sig av och använda på alla sätt. Kommunal sektor, offentlig sektor, har ju precis tvärtom. Nej, vi har ingen lust. Vi har inte tid. Vi förstår inte vad de säger. De kan inte allting i våra svenska lagar och regler. Nej, det kan de inte. Inte jag heller, ska man heta det. Jag kan inte heller ha svenska lagar och regler. Då får man läsa sig den arbetsplats man är på. Och det har kommunal sektor visat sig, och nu pratar jag alltså om storkök, förskolor. De har varit otroligt obilliga, och det är enda smolket i bägaren faktiskt under det här året. Och det har varit svårt att få in dem på offentlig sektor. Och de här vill väldigt gärna in i offentlig sektor. Och jag vet att det saknas otroligt mycket för vikarier och extra personal ute på storsakerna. Här har ni politiker ett stort uppdrag att kommunicera här. Vikten av att integrera i alla kommunens funktioner. För de kan lära sig jättemycket och de kan lära oss jättemycket. Så det har varit svårt att få ut dem praktik i storsök och det är svårt att få ut dem i jobb i storsök. Fast de söker jobb. Det man hör är att vi hinner inte lära upp dem, vi förstår inte vad de säger. Och då kan det vara jättemånga sådana plan. Hej, välkommen! Du vill betala. Har han kommit ut ur hissen än en annan lärare? Ja, jag är här, ja. Tar du betalt av honom där? Ja. Tack. Jag kommer ut ur hissen. Jag kommer ut ur hissen, välkommen. Ja, tack. Det är inte bara eleverna som ska vara ut, man har lärarna också. Så att där har ni, vikten att integrera i hela, i alla del är jätteviktigt. Och
stor hjälp för oss om ni lyfter upp det här på er agenda och pratar om det. Framtiden hoppas jag att vi får fortsätta med det här. Det har lyft oss. Jag känner att det lyfter eleverna. Jag känner att branschen tycker att det är en jättebra satsning. Du vet vad jag gör, man går ut. Och vi hoppas att vi får fortsätta med det här. Det har varit fantastiskt kul och nytt för våra gymnasieelever att få lära sig andra kulturer. Det blir ett hus där vi pratar mat och dryck och inte bara då svensk mat utan man lär sig på alla nivåer. För det som är så här, de här var 9 stycken nu, ja. Tvåan är bara 10 och trean är 15. Så man får, vi blandar grupperna ganska mycket som de är så små klasser. Vilket gör att de får liksom utbyte på alla sätt. Och deras svenska går ju upp mycket, mycket snabbare när de jobbar med en svensk hockeykörd också. Så det är väldigt, väldigt bra. Hoppas det får fortsätta. Och nycklarna som jag tycker är kombinerad teori och praktik. Hela tiden språkkunskaper med yrkesspråk i kök. I alla lektioner. Det har varit en av nycklarna. Och att samarbetet har fungerat fantastiskt bra mellan Arbetsförmedlingen, FAVI, oss, Sundsvalls kommun, Sundsvalls gymnasium och branschen. För det är mycket. Hur gör vi nu då? Vad händer här? Hur gör vi det här? Och då måste man ha bra samarbete och kunna rycka upp telefonen. Vilket har fungerat fantastiskt bra med alla parter. Så ett brett samarbete, teoretik och svenska. Nu ska eleverna berätta vad som finns i maten. Och ställ gärna frågor till mig, till Putte, till Åsa som har svenskan och framförallt till eleverna. Ja, så att nu ska SM och Ashman berätta om vad är i maten och sen så är det bara fri framförfrågor. Hej och välkomna. Jag heter Alexander, jag är från Syria. Jag kommer till Sverige 26 augusti 2015. Och jag ska prata om mat. Jag började på studera svenska på första oktober. Och jag ska få jobb på första juni. Jag jobbar på restaurang som heter Rå. Jag ska få jobb. Hej, jag heter Ahmad. Jag kommer från Syrien. Jag börjar här utbildning från 1 september. Jag har praktik i casino, Cosmopol. Och jag ska ha jobb i 1 juni. Det här också. Okej. Okay. Så. Vi pratar om mat. Om maten. Ja, okej. Så vi börjar här med Zigni. Det är Eritrean mat. Välkomna. Varsågod. Tack ska du ha. Det är bra att du tar det här. Den är Zigni. Den är Eritrean maträtt. Den du kan äta med Eritrean bröd. Här då finns linser soppa. Här fisk med chilisås och valnötter. Här uzi, det är syrian mat. Det är ris med köttfärs, ättor och nötter med fil och deg också. Här ris med vermicelli, jag heter bara på engelska. Och det är nötter med ättor. Blomkål med köttfärs. Med olja, vitlök. Mm-hmm. Och här som heter munazzele, men finns här köttfärs, ost, tomatsås, tomat, här kofte, köttfärs, tomatsås, här som heter uzi. Nej,
Ferrike. Ferrike. Ferrike är kanske grönburgare, malt kött och nötter. Här gurkat med gurka och menta. Menta. Och här det finns kishbarak. Det är dough med yoghurt, med köttfärs, med garlic, vitlök. Koriander också. Här tabbouleh, den är sallad, persilja, tomat, olja och lemon. Och varsågod. Bröd. Det finns här bröd. Och jag brukar också vilja säga saker och ting så här offentligheten. Så jag, nu säger jag så här. Varsågod. Ät sakta, länge och mycket. Varsågod.